Yes, da er vi her i Ljusdal. Det har vært åpningsmatch, Ljusdal mot Stabæk. Gutter, hva skal vi si sånn rett etter kampen? Nei, først må vi si da, hva heter dere? Jeg heter Manne Løv. Hva heter du? Jeg heter Mathias Edblom. Ok, så direkte etter kampen, hva tenker dere? Det er helt magisk. Altså, at vi får ha en sånn her tur og ha sånn her bandekupp på hemmaplan i Ljusdal igjen. Altså, från World Cup og hit. Alltså steget är ju ganska stort så att vi är olycklig just nu. Vi är olycklig. Ja. Men tänker man rent bandymässigt 4-3. Inte resultatet man vill ha med sig. Man slapper för dåligt i försvaret. Sista kvarten 20 tycker jag. Men ni hade kanske inte räknat med att det kom till att vinna mot ett bra norskt lag. Det är ju vant kanske att förlora mot norska bandylag. Nej, men jag tror att inställningen är att man ska gå ut och vinna. Så är det ju. Sen tycker jag de gör en hyfsad match, men det finns några detaljer att slipa på. Så är det ju. Men från ljusa sida, välkontrollerad match. Vi gör två slarv bakåt. De gör mål på det. Så är det bara. Det är kul med bandy nu som covid är över och vi kan vara tillbaka på tribunen. Det var mycket folk idag. Det var bra stämning. Jättebra stämning och just ur bandycups synpunkt så är det ju helt magiskt måste man ju säga. Ja, men inte bara spelmässigt utan det är helt otroligt att vi får ha det på hemmaplan. Alltså vi är så otroligt glad och höra ljudet av ismaskinerna gå bakom mig i bakgrunden och heja klacken som står här och vi älskar det här vi kommer ifrån och alla är ju så hjärtligt välkomna så att det är helt magiskt måste man säga. Bandy, ska det vara inomhus eller utomhus? Utomhus. Helt klart ur alla synpunkt för familjen och allting så ska det vara utomhus. Helt klart. Så är det. Mm. Det är roligast. Imorgon är det fredag, det är legendariska nattkampen. Hur laddar man som Ljusdaling till en nattmatch i bandy? Jag tror alla är urtaggade på den här matchen, nattmatchen klockan 2 då. Så vi ska dra ner på en pub och så ser vi till att ha det roligt och vi gör det bästa av situationen liksom. Ja, så är det ju. Men utan att sticka under stolen så är det ju en folkfest. Så är det ju, absolut. Och även fast man inte spelar bandy själv eller vad man nu gör så det är ju en folkfest och alla samlas runt ihop den här och har otroligt trevligt. Så att det engagerar ju så mycket folk och det är mycket som händer som runt bandyn liksom som ger så mycket jobb och det ger möjligheter för allihop. Så att det här är helt jävla magiskt, om man får säga det så. Magisk vecka, ja, med andra ord. Magisk vecka är det. Tack så mycket, gutter. Lycka till vidare i turneringen, så ses vi imorgon. Tack själv och ha det bra. Lycka till. Härligt.